Sorry, men det är fan en droppe på linsen. Så, verkar bli. Nu rullar vi igen. Ja. Välkomna till Viggan Video och Viggans första match för höstsäsongen. Och man inleder borta här på Väddestavallen mot BL Barkarby. Och Christer Holmstetter, tränare i Viggan. Hur har sommaren varit ur ett fotbollsperspektiv? Den har varit bra. Vi har tränat i 2 veckor och tror jag kört, om det är 9 pass på 11-12 dagar, så att det är bra. Och det har varit, vi har haft personalen hemma, så det känns bra. Mm, och du är inte rädd för trötta ben? Med tanke på, ja, vi spelade match förra söndagen och det gick bra mot Lidingö, men du tror inte att det är några trötta ben idag mot Bele? Nej, snarare sega ben kanske. Vi har tränat rätt många pass och sen har de varit lediga nu då, fredag, lördag och så nästan hela söndagen, så det är väl det som jag kanske är mer orolig för, att det är lite sega, men inte trötta, det tror jag. Mm. I mötet på Hägernäs IP så vann vi med 3-2 mot Bele och det såg riktigt bra ut fram till 3-0, men sen tappade vi, ja, på slutet, släppte in 2 mål. Hur ska det förhindras idag? Hur vill du att matchen ska se ut? Får vi 3-0 mot dem idag också så är det helt okej. Det handlar bara om att vara lite klokare. Man blir lite bekväm när man leder med 3-0 och tycker att det här är klart. Så det finns inga i lagidrotter där när matchen är klara, utan man måste liksom lira hela matchtiden, det är det det handlar om. Det är inga fokus på fokus, utan offra sig liksom. Och avslutningsvis, en, 2 spelare som man ska kika lite på eller som du vill ska träda fram? Jag vill ska träda fram, jag håller fortfarande Sam Lundholm jättehögt. Han gjorde det jättebra mot Lidingö, spelar kanske lite annorlunda roll idag än vad han har gjort under våren. Det vill vi se. Göran har inte varit med så mycket under våren heller då, varit jättemycket skadad och sjuk och är hel och fräsch nu, så att det är bra nyförvärv, vill jag på säga. Ja, härligt. Lycka till nu, Christer. Tack så mycket. Putter Ramberg, tränare i BL Barkarby. Ni har varit på Gotland i sommar, berätta. Ja, vi har haft träningsläger på, i Visby, strax utanför Visby, i Stockholmsveckan. Och det var riktigt jäkla blött alltså, måste jag säga. Och då snackar vi regn, blixt och dunder, bara för att förtydliga. Men ni har ju börjat höstsäsongen bra här nu med seger mot Vallentuna. Ja, det var ju en bra start. Vi var lite oroliga där, för vi har haft lite svårt att få ihop folk till träningarna på grund av semester, skador och sjukdomar och sånt där. Så det var riktigt skönt. Mm, och förra mötet mot Viggan så låg ni under med 3-0, men ni kämpar tillbaka i alla fall till en 3-2-förlust. Men det krävs lite mer idag, och vad ska ni hitta på? Vi vet ju att Viggan är ett bra lag och vi måste ju vara 100% taggade och med från början. Vi var väl lite slöa, framförallt på fasta situationer är vi lite slöa, så där måste vi skärpa till oss. Sen hoppas jag ju nu att vi har fått igång vårt spel igen. Det har varit lite som bortblåst där i slutet på vårsäsongen. Vi gick lite trögt, vi hoppas att vi har hittat tillbaka till vårt egna spel nu. Mm. Och du får liksom Christer, tränaren Viggan, nämna 1-2 spelare som du vill ska träda fram lite extra. Ja, jag hoppas ju att våran Jim Heneidi kommer att göra en bra match idag. Plus att målskyttet för Acke ska lossna. Och det är inte bra för Viggan om du gör det. Nej, lycka till nu, Putte. Tack. Då var det dags för Viggans första match för höstsäsongen och man mötte ärkerivalen BL Barkarby på Väddestavallen. Lagkaptenerna Stefan Högberg och Gaston Nunes hälsar på varandra och det är BL Barkarby som börjar med bollen. BL Barkarby, som säkert var revanschsugna efter mötet på våren, chocköppnar genom att göra 1-0 redan i den 4:e minuten. Andreas Johansson spelar väggspel med Acke Lengqvist.
Och i mitten dyker Anton Tollrup upp och nickar in 1-0 till hemmalaget. Detta var också Anton Tollrups 11:e mål för säsongen. Annars var det som vanligt lagen emellan, tufft och hårt. Och Rauken, Stefan Högberg, får matchens första gula kort efter att ha fällt Viggan Sam Lundholm. Frisparken kommer till Tom Guldorf som slår ett inlägg, men Pablo Sanchez klarar. Jocke Tunström får bollen. Och hans skott plockas ut till Martin Brogren som slår ett lågt inlägg. Men Micke Sten får inte ordning på bollen och Pablo Sanchez kan reda ut situationen. Mer Viggan i matchinledningen och Micke Sten provar utifrån utan att oroa. Första 20 tillhör Viggan när det gäller bollinnehav, men Bele Barkarby är sylvassa i sina omställningar och Akel Engqvist hittar här Anton Tollrup. Och det krävs att tre Viggan-spelare faller innan Gaston Nunez får bort bollen och avvärjer en eventuell målchans för hemmalaget. Viggan inkastar, Micke Sten inte får tag på bollen utan den hamnar istället hos nummer 11 Anton Tollrup som serverar Andreas Johansson. Men Petri gör en mycket bra enhandsräddning i den här situationen. En som har springerbenen i Viggan är Sam Lundholm och här kan han välja att gå själv eller passa Göran Dahlberg. Han väljer att gå själv och chansen rinner ut i sanden. Istället för en målchans för Viggan drar Gaston Nunez på sig ett gult kort i den 22 minuten. Kort därefter kommer Bele Barkarby i en kontring då Anton Tollrup hittar fram till Acke Lenkvist på den här jättefina genomskäraren. Och Acke försöker göra som på Hägernäs IP, det vill säga lobba in bollen över Petri. Men han får i alla fall peppning från lagkamraterna. Mer Bele och mer Acke. Och Acke testar utifrån, men skottet går ju högt över. Sedan får Petri chansen i Viggan-målet att bjuda på sin specialare. Den går hem och kan få dessutom frispark. Ju längre halvleken lider desto mer tar Bele Barkarby över och det är framförallt Acke Lenkvist som har mycket boll. Och här kommer så småningom bollen ut till nummer 21 Andreas Johansson som skjuter. Men Petri klarar. Viggan skapar en chans till i halvleken då Göran brustar ner och spelar till Sam som spelar till Christian Freby, men han får ingen träff med sitt vänsterskott. Nummer 10 i Bele, Carl Svanström, bryter ett Viggan upp spel och han spelar till Jimmy Heinedy som i sin tur spelar till Anton Tollrup. Men Petri håller Viggan kvar i matchen. Den annars så säkra backlinjen i Viggan var inte helt i balans under den första halvleken. Bele Barkarby skapar en chans till på övertid i den första halvleken, men Viggan-försvaret kan med lite tur reda ut situationen och Gaston här får frispark. Och efter 45 minuters spel stod alltså 1-0 till hemmalaget. Nisse Pastu, 1-0 underläge i paus. Hur går snacket på bänken? På bänken, det är som vanligt mycket snack med Loberg. Ingenting är förändrat där. Mycket tjafs eller klagomål på domaren. Men snacket går väl i alla fall att vi tycker att vi stundtals spelar riktigt bra. Vi börjar riktigt bra. Och sen får de ett mål där och det är väl lite olyckligt. Men vi fortsätter spela bra. Däremot så är deras kontringar livsfarliga. De har ju betydligt fler klara målchanser än vad vi har. Ja, hur tror du andra halvleken kommer se ut? Jag tror att vi kommer fortsätta, eller vi kommer i alla fall ha mera boll. Men de kommer ha sina kontringar. Och lyckas vi peta in en jävel så blir det match av det här. Men om deras kontringar lyckas och de gör en eller två, då antingen rinner det iväg eller så spelas det av, tror jag. Jättebra, tack Nisse. Tack. Bele Barkarby rivstartade den första halvleken och Viggan rivstartar i den andra halvleken och laget skapar sin bästa målchans i den 49:e minuten då Martin Brogren spelar fram till Göran Dahlberg som kommer förbi och i mitten dyker Christian Freby upp med Pablo Sanchez gör en strålande räddning. Christian Freby får ta nya tag, med vilket läge det var.
På returen skjuter Martin Brogren och nummer 32 Daniel Karlsson räddar ett annars givet mål. Viggan Spänk värmer tidigt och Johan Palm kör egen koreografi. Precis som i första halvlek startar Viggan den andra halvleken mycket bra och Göran Dahlberg får chansen, men skottet blockeras. Viggan skjuter ett skott till, men även det blockeras. Sedan får vi se ett klacksamarbete mellan Göran och Sam. Och Göran slår in bollen som Pablo boxar bort, men han fälls av Jens. Vad är det ondast? Magen eller stämbanden? Pablo tvingas ta en liggande räkning tills Putte Ramberg kommer med mirakelvattnet. Viggan slår dessvärre bort en del enkla passningar under matchen, vilket föranleder Beles omställningar. Och här ser vi Acke Lenkvist slå in en låg genomskärare mot Anton Tollrup, men han missar precis. En som däremot inte missar är nummer 5, Jimmy Heinedy. Nummer 21, Andreas Johansson slår in bollen och går bort vid stolpen. Dyker han upp, Jimmy Heinedy, och 2-0 till Bele Barkarby i den 64:e minuten. Och från kamera 2 ser vi att Petre är chanslös eftersom skottet går nästan i krysset. Mycket snyggt. Bele trummar på och man skapar några hörnor, varav den här är farlig. Det skottet över, men med en touch, så det blir en ny hörna. Och på den hörnan så vill Bel ha straff då Micke Sten får bollen på handen. Men domaren friar. Men 3-0 kommer. I den 76:e minuten spelar Acke Lenkvist fram till Anton Tollrup som gör sitt 12:e mål för säsongen. Och matchen är avgjord. Petri touchar bollen med benet, men det hindrar ju inte Anton från att distinkt sätta 3-0 för hemmalaget. Drygt 10 minuter kvar och Viggan skapar några farliga målchanser. Jocke slår en hörna som Gaston nickar över. Viggan trycker på och Bele kontrar och här kommer man 3-1 och det är Jimmy Heinedy som anför. Och han väljer att skjuta själv. Och endast Petri ser till att Putte Ramberg inte får ta fram kulramen. Nisse Pasti har kommit in och på den här hörnan så kommer han högst, men han nickar utanför. Klockan kryper upp mot 90 minuter då Nisse slår det här vänsterinlägget som Tom nickar in. Och Jens är så här nära att kunna språngnicka in en reducering. En av Beles bästa spelare för dagen, Andreas Johansson, slår här en kanonkross till Jimmy Jonevret som försöker skruva in 4-0. Men skottet går precis utanför. Viggan får en chans till på övertid och Johan Palm lättar fram till Jens Eklöf. Men målvakten Pablo kommer ut och han håller sin nolla intakt. Hatten av för Bele Barkarby som hade mest spring i benen idag och det slutar alltså 3-0 till Bele Barkarby. No way. Way of the day. Pablo Sanchez, Bele vinner mot Viggan med 3-0 och du får utmärkelsen Way of the Day, matchens prestation. För det är en räddning vid 1-0 till er. Kan du berätta om vad som hände? Det är väl något inspel som kommer snett bakifrån, tror jag. Jag känner mig faktiskt överspelad. Och sen kommer någon av Viggans spelare och sätter den mot mål då. Men ska vara ärlig så tror jag att han får rätt dålig träff. Och jag får rakt rätt på mig sådär. Ja, men efter det så, ja, så att säga, ni tar ju över och gör 2 mål. Ja, exakt. Alltså det är väl ganska avgörande för matchen, tror jag. Efter det så gör vi 2-0 och då hade det varit 1-1 där istället så hade matchen kanske sett annorlunda. Ja, stort grattis. Tack så mycket. Ja, tack. Ja, jag fick ingen. Men det är okej. Spelar du förresten? Nej. Då får man ingen.